Jag har alltid tyckt att det har varit fint på något sätt. Alltså, just blått och vitt ihop bara. Liksom. Det är lite skönt på något sätt. Eftersom allting jag gör annars är jädrigt färgglatt. Och hemma hos mig är det jädrigt färgglatt. Och så är det lite vilsamt här på något sätt. Hålla på med. Jag har alltid tänkt så här. Tänk att se en bil i det mönstret. Eller tänk att se ett elskåp. Ja, som det här nu då. Med sånt mönster på. Jag har nog alltid tänkt så sedan jag var liten. Vad fint det skulle vara att göra det och det i ett sånt mönster. Här, liksom. Så tänker jag igen. Och så saker som man inte förväntar sig med ett sånt mönster. Det tycker jag är jätteroligt. Det ska synas på långt håll kanske. Mer sånt som man tänker på. Och ändå vara fint i nära också. Lite som teater på något sätt. Man gör jobb och teater. Alltså jag har alltid velat måla på elskåp, men man fick ju inte det förr. Men jag har tänkt på det jättelänge. Nu fick vi det. Och då så tog jag såklart med Osborn i det också. Vi får se vad det blir. Jag tänkte svart lila tycker jag om när det går ihop och sen lite rosa. Det kommer ju synas bra när det blir vinter och sånt också. Här. Så det här är elektriskt tycker jag. De här färgerna är helt elektriska faktiskt. Alltså det är faktiskt roligt att just göra sådana här grejer ute. För att det är mycket fler folk som kan se den. Just hur det också med årstiderna liksom. Hur det ser ut på sommaren och på hösten och vintern. Nej men det är jätteroligt att göra sådana här saker.